Hej och välkommen igen. Den här gången så går jag igenom potensfunktioner. Som skulle se ut så här. Jag lika med så det här. En annan. C. det ser med X och 7 till A. Den här har ni sett förut. Ni har sett en exponential funktion som ser ut så här. funktion Ser ut så här. y är lika med c. Multiplicerar med a och på y till x. Så jag fick förfrågan förut från mina elever. Jag har tänkt hur ska man förklara? Det, det var en fråga från en elev som säger vad är skillnaden mellan potens funktioner och en exponential funktion. Ja, det är bara de två, den här två som har skillnad. Den här C är fortfarande det är ursprungsvärde Värde. Och den här är fortfarande nyvärde. Nytt värde. Exakt samma som vi hade förut. Men här, det är det förändringsfaktor som ni ska leta efter. Här, det var år som ni ska leta efter och förändringsfaktor är givet redan. A betyder det. Så om det ser ut så här. y är lika med 10 000. multiplicerar med x och 7 till 7. Den där är potensfunktion. Men om det ser ut så här. y är lika med 10 000. multiplicerar med 1,03 upphöjt till x. Det där är exponential funktion. Det vill säga att det vet inte vi förändringsfaktor under dessa sju åren om år vi pratar om. Här, det vet vi, men det vet inte vi vilka år som gäller. Och det är lite knepigt men de, de är nästan lika på varandra. Så det finns olika sätt att räkna. Det är på något sätt att svårare att räkna exponentiellt. Därför om jag vet redan att den skulle bli, bli tvådubblas efter sju år så skriver jag här, Två 20 tusen tvådubblas. Jag Lika med tio tusen. Multiplicera med x upphöjt till 2, äh, 7, förlåt. Och sen det är multiplikation, så dividerar jag den med 10 000. Den med. Så får jag 2 är lika med x upphöjt till 7. Den här som säger att det här är en, en potensfunktion, därför att ni kan lösa den genom att ta Sjunde ur av Sjunde ruten ur av båda Det finns två olika sätt att göra och jag ska visa mig genom en miniräknare. Min miniräknare, jag vet inte om... Min miniräknare är Casio 97 Fx9750. Och det ser ut så här. Om ni tittar på vad har jag där nu? Har jag två? Upphöjt till, egentligen betyder så här. Individerad med sju. Då var det en variant. Eller en annan variant är sju. Som ni ser här. Som ni ser här. Och sen shift. Och sen ser ni upphöjt till den där pilen som är höjd till, så kommer den här. Men ni måste ta 7 först. Så den där 7 där är den nu. Och den där tvåan skriver vi nu. Så får man exakt samma. 1, 1. Så i tio år, i sju år, med förändringsfaktor som är Som är, De här tar varandra, som ni vet redan kanske, som vi har gjort förut, så har vi x är lika med 1,10. Och den har ökat 10% därför den här är förändringsfaktor. Den här är förändringsfaktor, den har ökat 10%. I sju år, och då får man dubbelt så mycket pengar.